Nej, det gick inte så, så bra. Det känns som en total lockdown av målet där. Did you get my secret message? Yes, I did. Passar de flackar rygg när de går runt. Ticket drainar ganska snabbt alltså. Ni har en jävla bra lås där uppe alltså. Ja, det. Det är liksom man ser, det bara myllrar med folk på den här kartan. Oh, där ska man ju stå, okej. Okej, jag orkar teamkilla någon utan att jag vet om det. That's unfortunate. Nej. V40 mini kommer studsande här, okej. That's bad. Och studsigt kan jag säga. De sitter och snipar nu också, underbart. Usch, vad hemskt. Come on, we're all in this together. Get over here. Oh, vi har 33 minuter kvar. Fick en utav dem där inne i alla fall. Jag fick han som var etta i ert lag. Bra hälsa. Du, jag tror att ni kommer ta det här, Adrian. Vi kommer fan inte in. Det känns som att vi har det stabilt här. Det går fan inte att ta sig in där. Nej, andra laget står ju där och försöker och misslyckas ganska fort. För andra halvan cirkulerar och flankar. Dödar på de mest gruesome of ways. Oh, kommer granater! Alltså, de har ju en eleverad position där uppe, alltså. Finns det någon annan väg till den? Ah, så fick man den. Jävlar. Mm. Nej, det är trappan upp där, eller bakifrån. Ah. Nu kommer ni upp dit. Jävla jobbigt. Fucking go, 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 go! Ja. Så ni kommer vinna det. Just making some bacon. Ah, ni vinner det här. Skit. Fan, exakt då. Då kommer de flankade. Och så gömmer sig bakom linjen som man inte kan skjuta den. Eller den är snygg.
Åh, vad tråkigt. Det är bara defend där uppe alltså. Ja, nu har vi hur många som helst där uppe så att... Sarmac, you will be gone. You will be toast. Fan, Evan. How are you doing? Fucking noobs. Yeah. Fucking GG. Tog en stund där, eller? Ja, det var fan bra match. Så jämna lagen då, tycker jag.